Every time you are near, just like me, they long to be close to you. Jävla tjejen. Jag tror hon heter Fanny. Och hon ska... Åh gud. Det var den jag hade när jag lagade min motorcykel. Facebook. Hejsan allihopa! Facebook Fanny här, som ni så alla vet. Idag tänkte jag göra Krit Challenge. Mästerverk. Facebook. Vänta lite, det är en sak som saknas. Perfekt. Herregud, klippa mig! Heller.